Ja, alltså just nu så vet man inte riktigt om bollen ska ditåt eller ditåt. Det känns som alla är som överallt. Kom. Här är det kom en gubbe här och så han tog bollen om, tyvärr. Men vi ska göra en sån här grötning nu. Jag ska visa hur grötningen går igenom hela vägen ner i Nu kommer den, nu kommer den. Nu kommer Kesha. Nu. Nej, skit. Ja! Jag fortsätter ändå, jag bryr mig inte. Okej, så. Men vet du vad han tar ut? Ja, du klarar det inte. Det är Kesha bara en gång. Man, om man har så här repet runt två grejer så håller två i särdom och så en drar. Och så ska man se om man är starkare än de två som håller i. Den är redan gjord. Visst är det? Nej, inte så det ramlat. Så här ska man göra. Så att de som inget ska höra. Ja, så häller vi ett glas, sen fyller vi alla glasen. Vänta. Åh, fy vad jobbigt. Hur är det jobbigt? Ett kommer du upp till. Hur många skickar de jobb till då? Det är typ slags något experiment med el, tror jag. Den här ska blåsa såpbubblor med en. Så nu börjar det komma. Wake up! Där nu! Han ska göra det här. Den är ställ in. Den är. Jag kan få dem flyga! Titta hur svårt! It's flying! Okay. Jag håller på och klättrar. Det är jätteroligt, men ibland kan det vara läskigt. Ett bibelspår är till för de mindre barnen eller hela familjen. Man går runt som en tipspromenad och när man kommer till en bild så berättar man berättelsen som man tror att bilden visar på från Bibeln. Den som först börjar berätta kan få poäng om man vill tävla. Annars kan man bara njuta av att vara tillsammans. Vad sa du? Det kan betyda mycket. Det kan vara... Kolla här, det kan ju vara den där berättelsen som Bernie berättade idag. Ja. Den där med olika sorters får. Det passar ju perfekt. Hur ska ni vara med? Vi måste gå. Vad är det för något? Noahs ark. Vad bra! Vi kan den! Vill du åka ner? Okej. Stopp! Måla och skönna. Luna.
Tjena, och en banan. Nej, det är en banan utan det är en måne som... Titta här! Tjena, och en banan. Det är Gud som har skapat dem. Vad sa du? Det är Gud som har skapat dem. Pojken med de två... Med fem kornbröderna och två fiskarna. Och så kan det ju vara den sista måltiden. Det är de enda jag kommer på. Wow, och så är det bil. Ja, jag vet. Den här gången de var ute i öknen och då hade de med sig bara typ två fiskar och ett bröd. Tror jag det var. Och lite vatten och lite vin. Eller vad den var i, som hade för att dricka. Det plockade med de fem kornbröderna och två fiskarna. Mm. Och sen gjorde han så att det blev flera... 1 000 miljarder! Ja. Det skulle räcka till hela folket. Jag fick inte nysnar för att Amon sköt förra sådär så långt. Jag har gjort, vad heter det, varit där uppe på experimentet och har fått massor med sådana här grejer som man ska skjuta. Så. Ja, och vilken fågel. Och nu ska vi gå något spår. Ja. Vi kollar. Jag tror att det är den förlorade fåret. Ja, det tror jag med. Mm. Vänta! Det heter näbär. Väldigt uttinken. Antingen några får. Nej, det var, vad heter det? Någonting, några får. Nej, men det var det försvunnade fåret. Ja. Ja, ja, det försvunna fåret. Det är rätt knälsa istället för det. Ja, det är det försvunna fåret. Ja, men det är det. Ja. Ska kasta lite bättre den här gången. Dåligt. De har suger. Åh! Det gick det ju. Det kan ju vara Maria. Jag är här Maria som ber att hon... Hosianna David så! Hosianna? Nej. Jo! Gabriella! Hoppa på! Bryta benet. Någon som hade brutit benet. Kommer du ihåg den här som... Det var en man som hissade ner en pojke inom taket. Kom, vi ska gå. Jesus föddes. Ska det vara mån och solen skapar en solen? Ja, det är det nog. Ja, det är nog när solen och månen skapades. Ja, och stjärnorna. Ja. Skapelseberättelsen. Ja, när de skapade. Mm. Kom igen. Jesus botar sjukan. Mm. Det är sjuka. Och du karta. Men sjuka. Ja. Ja. Ja, men då behöver vi 9:an och 11:an väl? Nej, det är bara 4. Botar sjuka. Jesus tände brasan med lärjungarna. Ja. Ja. På berget. På berget. Ja, på kullen. Hej Sam. Thank you.
Jag håller på att köra brottning på stocken här. Fast, ja, det är inte så mycket brottning nu för tiden. När jag står här. Som du ser. Hopp! Här drar man kläder också. Lite halvdålig stil där tycker jag. En till utmaning här. Då kör vi. Hopp! Här kommer en till kille. Vi kör brottning. Fast jag är starkare. Han kommer få spö. Snart ska jag köra. Hej. Det var lite fel där. Shake, shake, shake. Ja, lite sen. Jag ska vara duktig. Ganska duktig. Snart igen. Då kommer vi på matchen, då går vi dit bort igen. Inte springa igen. Nej, det fungerar inte. Snabbhet. Okej, här då. Kolla där borta. Se där borta. Jag måste testa nästa. Vi håller på att pyssla sådana här dockhus och gör sådana här dockor. Ja, här har jag sådana här svart tablet och så har jag klistrat på sådana här gröna ränder. Så ser det ut. Hur gjorde du din gubbe? Så, nu ska jag göra nästa gubbe som ska vara en kille. Behöver du lim? Ja. Det här har jag lim åt alla. Här har vi lim åt alla. Jag måste också ha... Just nu håller jag på att limma en blå klocka. Och så har jag gjort en tavla och en slags fåtölj i luften. Och så har jag tänkt göra två våningssängar, fast de har inte gjort den. Och det ska bli ungefär som små lådor. Snyggt! Tack. Det blev ju jättebra.